Martin, vad känner du själv i detta nu? Jag fattar ingenting. Jag är så borta i huvudet. Jag är så trött. jag förstår ingenting. Nej. Berätta, hur har din dag varit? Ja, det kändes som att jag hade ganska bra tryck första halvtimmen. Och sen blev det riktigt jobbigt, men jag tyckte ändå att jag kunde hålla uppe farten. Och sen var jag riktigt, riktigt trött och då började jag skymta. Tänkte jag, man vet ju inte hur bra det går där ute, hur fort man springer. Så började jag skymta Gustavs rygg långt borta så här. Inte att jag liksom kunde följa honom, men jag skymtade honom ändå ibland. Så här. Ja, men då har jag gått kapp Gustav i alla fall, då är det ganska bra. Och sen började jag komma fatt folk efter folk och liksom, jag var så himla trött. Men det blir som kick också när man känner att något gått bra. Ja, du plockade ju 6 minuter på Gustav Bergman. Ja, han startade 6 minuter före mig och det visste jag innan. Så bara skymta honom långt bort där i skogen. Och sen när jag kom i kapp honom började jag känna att jag är starkare än honom. Och sen började jag trycka, hålla uppe trycket ändå liksom, fast jag var så himla trött. Har det gått bra rent tekniskt? Inga kontrollmissar genom det här loppet? Alltså det var ju den här jättekonstiga långsträckan med den opasserbara bäcken. Jag visste ju, alltså man får ju springa igenom sånt. Men de hade ju sagt på lagledamötet igår att de skulle snitsla av med förbjudet alla sådana opasserbara. Så att, och så sträckan, den liksom, det makes no sense om det skulle vara tillåtet. Så jag sprang runt, men alltså ja, jättekonstig banläggning var det. Jag visste ju att man fick springa över, men jag vågade inte chansa att komma dit och sen stå där med förbjudet snitsel. Det var en jättekonstig sträcka. Du, jag måste bara fråga dig. Det var ju en väldigt stor skillnad på ett dygn här. Igår så blev du diskad i medeldistanskvalet och nu det här. Hur var känslan när du gick in i långdistansen? Ja, men det var revanschlust. Jag såg ju på sträcktiden igår att jag gick väldigt bra. Och känslan var ju att det gick väldigt bra. Jag kände mig i väldigt bra form, så att det var ju bara försöka lägga bakom mig direkt och få med mig den ilskan från igår in idag och göra det till något konstruktivt istället. För jag visste ju att jag kan den här terrängen och jag är i bra form. Mm. Är det här en av dina bästa prestationer skulle du säga? Alltså just nu fattar jag ingenting. Jag är så himla trött. Ja, hör du. Senaste svenska EM-guldet i skogssammanhang, det tog förbundskaptenen där, Kalle Dahlin i Roskilde 2004. Vi satt vid maten och vi diskuterade det här för några dagar sedan och sa att det är senaste gången en svensk herre har vunnit en skogsdistans på EM. Det var ju vår förbundskapten, så vi tänkte att det var väl dags snart. det är på tiden då? Ja. Vad betyder det här för dig till sist? Ingenting. Jag är helt borta. Vad betyder det här för dig? Ja, det betyder jättemycket. Det är liksom medalj på lång distans, det är det man drömmer om liksom. Det är liksom på något sätt orienteringens blå band tycker jag. Du, stort grattis säger vi. Du får smälta det här vidare och vi pratar gärna vidare med dig sen igen om det ges möjlighet. Ja, tack så mycket.